God dag, det här är nyheterna onsdag. Åklagare anhöll i natt en 30-årig kvinna i Eskilstuna för mordförsök på en 47-årig man. Hon misstänks ha knivskurit 47-årig mannen i magen i en lägenhet i Eskilstuna. 47-åringen ska ha pekat ut den anhållna kvinnan och en man som dock är på fri fot än så länge. Polisen uppger att han är ungefär samma ålder som den knivskurne. Larmet om händelsen kom till polisen strax efter midnatt i natt. Eskilstuna Energi och Miljö måste förbättra sitt förebyggande arbete när det gäller kemikalieolyckor. Det är Arbetsmiljöverket som nu ställer krav på förbättringar. Riskerna är stora eftersom Eskilstuna Energi och Miljö hanterar stora mängder av farliga ämnen och det förebyggande arbetet mot allvarliga kemikalieolyckor måste förtydligas, skriver Arbetsmiljöverket. Det rikstäckande taxibolaget Sverige Taxi kommer nu till Eskilstuna. Företaget har sedan tidigare etablerat sig i hela Mälardalen, bland annat i Strängnäs och Flen. Nu går även Eskilstuna Taxi in i samarbetet och vd Gian Solfiagari är nöjd. Café KFUM i Eskilstuna belönas med titeln Årets utelivshjältar 2013. Det är Ungdomens nykterhetsförbund UNF i Södermanland som varje år delar ut priset. TV Eskilstuna har varit ute i Eskilstuna och frågat stadens invånare om det skulle bli skönt att börja arbeta eller börja skolan igen efter semester och sommarlov. De flesta tyckte att det skulle bli skönt och att komma tillbaka till respektive arbetsplats. Men en och annan hade gärna sett en längre semester. Tänkte jag fråga dig, har du haft någon semester i år? Ja, jag har haft 4 veckor. Jättehärligt. Tycker du det är skönt att börja jobba sen så här efter semestern? Ja, det är ju både och. Det är skönt att komma tillbaka, men samtidigt när sommaren varar, då skulle det vara roligt att vara hemma. Har du sparat någon semester? Jo, jag har lite kvar. Om du fick välja själv hur lång semester du skulle ha, hur lång skulle den bli då? Ja, om det är så här fin sommar som nu, då skulle man vara hemma hela sommaren. Så länge det är vackert väder? Så länge det är vackert väder, ja. Och du, tycker du det är skönt att börja jobba nu efter semestern? Det tycker jag. Komma, ja. Som vardagen är. Vad jobbar du med? Jag är fastighetsskötare på Ekebo, äldreboendet och Lundbyskolan. Om du fick bestämma hur lång semester du skulle, om du fick bestämma helt och hållet själv, hur lång skulle den bli då? Menar du i sommar, nu på mitt i sommar? Ja, 5 veckor, men nu har jag tagit 4. Men jag har kvar några veckor. Som jag sparar alltid om jag ska åka till Turkiet som jag brukar göra en gång per året och det är i maj månad brukar det bli. Och nu över till sporten gällande speedway. Med resultatet 37-53 så blir det förlust för Eskilstuna Smederna igår kväll mot Indianernas sista seriematchen. Slutspelet inleds på tisdag i nästa vecka på hemmaplan på Smedstadion mot Indianerna med retur i Kumla den 27 augusti. Och nu gällande fotboll. Eskilstuna City spelar nu på söndag en mycket viktig match i Norrättans sträckstrid. Daniel Wiklunds manskap gästar och IFK Frej. Ett Frej som förstärkt sin trupp ordentligt under uppehållet. IFK Frej har 15 poäng och Eskilstuna City 13. Eskilstuna-laget ligger under nedflyttningsstrecket inför höstupptakten. Och nu tar vi en titt på vädret. Hej, här kommer onsdagens väder. Regnskurar med eventuellt inslag av åska. 15-19 grader. Imorgon så blir det vackert väder med sol. 22 grader. Och så får vi önska er en trevlig dag. Hej då!
Eskilstuna är fantastiskt för mig för att det är en vacker stad med väldigt många trevliga och engagerade människor. Jag kommer ju inkörande i Eskilstuna varje morgon och det är så härligt att åka ofta då i soluppgången över ån och sen vidare till dit jag ska under dagen. Så Eskilstuna är en vacker stad fylld av i huvudsak trevliga människor. Eskilstuna är fantastiskt på grund av det levande musiklivet som finns här och den vackra naturen runt ån mitt inne i stan och det underbara konstmuseet där jag gillar att vandra omkring och fundera. Jag tycker att Eskilstuna är en fantastisk stad med ett stort utbud med mycket service när det gäller skolor, åldringsvård, äldreomsorg, när det gäller kultur och fritid och så vidare för alla våra Eskilstuna-bor. Men vi politiker har också ett ansvar att se till att förbättra inom alla de här områdena. Eskilstuna är oerhört fantastiskt av flera skäl. Vi är en större stad men har småstadens mysighet och idyll. Det finns en framåtanda, en jäkla namma och en vilja att göra den här platsen, den här staden till någonting utöver alla andra. Vi har också våra bekymmer som alla andra städer och som du och jag som personer säkert också har. Men vi blundar inte för dem utan vi erkänner dem och möter dem med entusiasm och nyfikenhet. För vi tror att om man vågar att se utmaningarna och hämta kraft och energi ur det goda så kan vi människor som bor och lever i den här staden åstadkomma underverk. Eskilstuna är en fantastisk stad med stora möjligheter att utvecklas för en bättre framtid, mer tillväxt och en bättre hälsa. Och Eskilstuna är fantastiskt för att det är faktiskt väldigt vackert här. Det kanske man märker mer när man kommer utifrån som jag inte uppväxt här. Ja, Sundbyholms hamn och Sundbyholms slott, även badet där tycker jag är positivt, snyggt och fint. Jag tycker om Eskilstuna för att det är en fin stad och jag trivs här. Och jag trivs med min utbildning på Jönbao gymnasiet. Och jag trivs med människorna som bor här. Alla är trevliga. Vi har kanske världens bästa popband, Kent, här från stan. Vilket vi tycker är jätteroligt. Sen har vi vår underbara Mälaren som ligger i närheten av Eskilstuna. Jag tycker Eskilstuna är en fantastisk stad på grund av att det ligger så nära Mälaren och ligger nära Stockholm. Det ligger mitt i Mälardalen och framförallt att det är sån härlig hästsport. Alla hästsporter finns i Eskilstuna. Vi har, alltså, Gamla stan tycker jag är fin. Och där har vi lite kafén och sånt och där tycker jag att det är mysigt. Och Eskilstuna tycker jag är fantastiskt roligt att vara i för att jag bodde här när jag var liten. Vi hade vårt torp här och jag tyckte det var så underbart och magiskt att bo på det här torpet. Och sommaren var så lång så att jag glömde bort att jag bodde inne i stan. Så jag blev alldeles deprimerad när jag kom tillbaka till Stockholm och ville bara tillbaka till Eskilstuna. Så här är väldigt fint tycker jag. Tack!